Du filmar inte? Nu filmar den igen. Ja, men jag lägger på. Ja. Malte, kom då! Malte! Goddag, goddag. Goddag, goddag. Ska du säga hej? Goddag, goddag. Goddag, goddag. Vad säger bubben? Puff, puff, puff. Är du en farlig vovve? Är du stor vovve? Ja, jättestor vovve. Livsfarlig. Mm. Vad säger vovve?